Tack, herr talman. Framtidsfullmakt betyder att man i förväg ger någon annan möjligheten att agera när man själv drabbas av något som gör att man behöver hjälp. Det kan vara sjukdom, olycka eller ålder som gör att man kan behöva hjälp av någon annan. Och då finns framtidsfullmakterna som en möjlighet för att förenkla och klargöra vad som gäller. Detta är till viss del en reglering av något som anhöriga idag och tidigare har gjort, fast då under mer oklara former. Mikael, kan vi stenografer meddela att vi har ingen ljudupptagning, så om vi kan bara vänta en liten stund. Det funkar. Okej, fortsätt. Varsågod. Tack. Detta är till viss del en reglering av något som anhöriga idag och tidigare har gjort, fast då under mer oklara former om vad som egentligen är rätt. Sverigedemokraterna ser positivt på införandet av framtidsfullmakter. Framtidsfullmakter gör det möjligt för människor att själva bestämma vem som ska företräda när man inte längre klarar det själv. Detta kan stärka familjekänslan, samtidigt som den enskilde får större möjlighet att påverka. En stor fördel bör det kunna bli för den som vet vem det vill ska ta över ansvaret och som är förutseende nog att fylla i framtidsfullmakt. Framtiden får utvisa om det kommer fungera så bra som det är tänkt och i vilken omfattning det kommer att användas. Som företrädare för ett familjevänligt parti så blir man klart glad av att det nu genomförs förbättringar som dessutom syftar till att stärka familjeband och släktband. Detta är ett komplement till god man och förvaltare, och jag tror att många hellre väljer en person ur den egna familjen eller någon annan som står nära att företräda när man inte längre kan föra sin egen talan. Samtidigt har tyvärr systemet med gode män under senare år tenderat att krackelera, inte minst som en följd av allt för stor efterfrågan på gode män. Hela systemet med gode män behöver ses över. Men framtidsfullmakter ska inte ersätta det systemet, utan förhoppningsvis fungera som ett komplement för de som vill använda sig av det. Herr talman, bland de följdförslag som är värda att nämna så finns ett par från Centerpartiet. Att framtidsfullmakter skulle registreras hos en myndighet, då förslagsvis skattemyndigheten antar jag, är en tanke som jag kommer ta med mig och fundera vidare på. Dock känns det väldigt mycket överkurs i dagsläget. När inte ens testamente på ett går att frivilligt registrera. Låt oss börja med att skapa ett frivilligt register för testamente, så kan vi kanske utöka det till att även innefatta framtidsfullmakter inom en snar framtid. Att däremot börja med framtidsfullmakter först känns som fel ordning för mig. Frivilligt register för testamente var för övrigt inget som Centerpartiet stöttade när det nu kommit på vilka fördelar som finns med att registrera, så kanske det även kan se fördelarna vad gäller testamentets register. Vi tycker dock att vi ska börja med testamentets registret och sedan kan vi diskutera register för framtidsfullmakter. Därför stödjer vi inte förslaget idag, men vi får säkert anledning att återkomma till den frågan framöver. Detsamma gäller för Centerpartiets yrkande gällande detaljreglering av turordningsreglerna mellan anhöriga när det gäller så kallat ställföreträdarskap för anhöriga. Det betyder alltså att anhöriga har rätt att gå in i en viss turordning när de ska företräda närstående. Det är tyvärr alltid svårt att skapa regler som passar alla, och alla familjer är unika. Då alla familjer består av individer. Någon form av rangordning behöver göras, men det bästa vore kanske om det kunde anpassas så långt det är möjligt för att passa den enskildes behov. Sverigedemokraterna väljer att inte heller stödja detta förslag i dagsläget, men ser fram emot att kunna diskutera saken vidare i framtiden. Avslutningsvis så har jag inga yrkande, utan yrkar bara bifall till utskottets förslag. Tack.